1122. Ska vi där? 22. Eller 1119. För att det är 3C. För att det är 3BC och att det är 3B är 1122. Okej. En stugby finns 60 stugor. Så har vi 60 där. Skriver vi 60 stycken stugor. Ägaren har upptäckt att hon får alla stugor uthyrda om hon tar 3000 kronor för en vecka. För varje lapp, 100 lapp, som hon ökar hyran med, förlorar hon en hyresgäst. Okej. Ska vi titta på A först. Vad säger A? Beräkna den totala intäkten om hyran för en stuga höjs med 500 lappar. Så hyran höjs med 500 lappar. Så det blev 3000 plus 500. Men hon förlorade också inte lika många. Men fem stycken, därför det är 500 lappar då. Då multiplicerar vi den. 3500. Där jag multiplicerar med 55. Så får vi 192.500 kronor då. Där B. B. Vad säger B? Ställ upp ett uttryck för hur den totala intäkten beror av en höjning med x hundralappar. Så om den höjer x hundralappar, så hon förlorar också, eller han, x stycken gäster. Ska vi titta på C. Vad säger C? Undersök vad den maximala intäkten är. Om vi kanske kommer ihåg att om man har andragradsfunktion, den här blir andragradsfunktion. Så intäkterna, ser vi, intäkten är lika med. Om vi multiplicerar in den med den, så har vi 18. 4 nollor, så 180 000. Och sen 3000 x. Sen vi har där med 6000 x. Sen vi har subtraherar med 100 x upphöjt till 2. Så förenklar vi, har vi 180 000. Subtraherar med 3000. Men subtraherar vi med 100. X upphöjt till 2. För att få veta det maximala, så vill man veta var ligger symmetrilinjen. Och symmetrilinjen kan vi göra genom att vi sätter in den här funktionen när intäkten är 0, säger vi först. Så vi har 100, x upphöjt, negativ 100, x upphöjt till 2, addera med 3000, x, addera med 18000, 180000, är lika med 0. Sen subtraherar vi, dividerar vi det med 100, så att vi kan använda PQ-formeln. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 30, x, subtraherar med, vad blir det? 1800. Är lika med 0. Så om jag tittar på x nu då, symmetrilinje, är bara den som jag ska titta. Dividerar med 2, så har jag 15. När x är 15 är det. Så när x är 15, så har jag 180 000
Subtraher med 3000. Multiplicerar med 15. Subtraher med 100. Multiplicerar med 15 i kvadrat. Så vad blir det då? Hittar lite fel här. Vad blir det? Det är plus där, inte minus. Så där är plus. Så, nu är vi redo. 180 000. Är det runt 3000 eller 45 000, kan vi säga direkt 45 000. Så det här med 100 multiplicerar med 15 i kvadrat. Så blir det 202 500. Det maximala. 500 kronor. Så ni kan se här är att kan höja den i 1500. Förlorar några, men ändå maximal intäkt.